So recently someone gave me a recommendation for a Swedish comedian that I haven't seen mentioned in the comments before. So I thought, yeah, I'll check out this video, see another new Swedish comedian. It's called Özz Nûjen. And yeah, when the person recommended this, it was interesting because it says about Sweden and America. So interested to see this. Tell me more about this comedian. I don't think I've seen his name mentioned in the comments. So tell me if you have seen any of his work before, if you're a fan of him, and if he has any other good work that I should check out. Let's watch this one, Sweden and America. Nej, men jag vill ha lite mer, ni vet, fighting spirit. Ni vet, lite mer wow. Lite mer Amerika. Fan, vi älskar ju USA. Jag vill ha lite mer av deras attityd och inte bara deras mat. Nej, men jag vill ha det, du vet det här, du vet, oh, yes we can. Och inte yes we kanske. Du fattar? Och fan, vi älskar USA i allt övrigt. Vi är ju praktiskt taget USAs 51:a delstat. Ja, vi vägrar erkänna, men det är vi ju. 87% av all tv vi ser är amerikansk. Ja, vi värnar det svenska. Så jobbar vi. Is that true? Do you think like is there a strong relationship between America and Sweden? Do Swedish people really respect America as a country? I see that especially today, these days after Donald Trump being re-elected, a lot of places are being called the 51st state, like Canada, even the UK as well. I've never heard it be used for Sweden, so that's kind of new to me. Is that something that's been said before in Sweden? 87%! Och vi älskar USA så mycket, så när USAs president Barack Obama var här, så fick hela Sverige fnatt. Vi stängde av vårt eget luftområde. Alltså politiker som innan var så här någorlunda smarta, de bara, nu är vi med på kartan. Jag bara, var vi inte med innan? Liksom. Yeah, I thought Sweden has always been a popular country. Och när Air Force One flög över Sverige så råkade det flyga över Värmland. Och då blev värmlänningarna knäppa. Ja, de började följa planet. P4 Värmland. Det är sant. P4 Värmland följde planet live. Minut för minut. Sekund för sekund. Och bara, ja, snart kommer den över Karlstad. Is that a good Värmland värmländska för jag inte har mynt. Men ni fattar. Alltså de var helt... Men... Det är väl som att vi stockholmare var bättre. Stockholmare! Alltså vi stockholmare, vi stängde av Stockholm i 3 dagar. Vi göt fast alla golvbrunnar. Vi stängde av gator, portar. Jag kommer själv ihåg, jag hade en golvbrunn utanför. Och de stängde av min port med sån här tejp. Fast security, så jag bara, hallå det är jag. Exakt. Och Fredrik Reinfeldt, han har ju stora ögon. När han träffade Obama, jag har aldrig sett han ha så stora, han bara. Is that a good impression? Och vår kung, han var som vanligt. Han bara, är det kaffe på gång? Och Carl Bildt, han var ju så till sig för att husse var ju här. Så han mötte upp Obama på Arlanda, ni vet. Den mellanstora hunden, han bara sprang, han bara, husse hemma, vifta med öronen. Bara, jag kan hämta FRA-tidningen till det. Och grejen var att det var ju helt sjukt, alltså. Och vi älskar amerikaner. Vi har ju det med oss. En amerikan. Jo, jag tackar, ja. Nej, men vi älskar amerikaner så mycket. Så att en amerikan, han kan bo här i över 30 år. Och han behöver inte ens lära sig svenska. Alla bara, gud, han är ändå här. Av fri vilja. Ja, han har varit här i 30 år. Han kan vara arbetslös. En fri själ. En konstnär. En amerikan kan efter 30 år på fullaste allvar säga så här, hi, my name is James. I lived here for 30 år, you say år. Alla bara, gud, han försöker ju. Gud, vad duktig han är. En arab, han kan bo här 8 år. Han bara, hallå, jag heter Mohammed. Jag har bott här 8 år. Jag har 2 företag. Det går bra för mig och min familj. Alla bara, du, men det där språket kommer du ingenstans. Nu får du fan integreras. Nu får du anpassa dig till det svenska samhället. Och du ska lära dig veta hur. Invandrarjävel. Nu.
What do you think about that? Do you think that's fair? From what I've learned or what I've heard in the media, it seems like Sweden was very welcoming to immigrants from every country. I don't know what it's actually like to live there, if there is a difference. And do you think Americans get that respect? Maybe this was talking about Obama. Maybe it changed when Trump came into power. I mean, he's back in power, so I guess maybe opinion is based on who's leading the country, what sort of state America's in. What do you think about that relationship with America and Sweden? I don't really know much about it, so I'd be interested to know your thoughts. How do you feel about American politics, American people? Tell me in the comments. Här får du inget gratis, det ska du veta, Mohammed! Här får du jobba, här finns inga jobb. Mamma. Här finns inga jobb. Nej, jag visste inte att när man skulle fly så skulle man ha jobbet med sig. Mamma. Ni invandrare, ni kommer hit och tar våra jobb. Ni invandrare kommer hit och har inga jobb. Mamma. Och det här ordet också, invandrare. Vad är det för jävla ord? Nej, men det är så här evig presens. Invandrare. Det tar aldrig slut. Första generationens invandrare. Andra generationens invandrare. Tredje generationens invandrare. Fjärde generationens invandrare. Hur länge ska vi vandra? När kommer vi fram? Ja, men ni två här. Ni två. Om ni två får barn så blir det andra generationens invandrare. Vadå? Hur mycket har den vandrat? 20? Is that true? But I kind of don't agree with that in a way. I am an immigrant. I'm from Scotland. I live in Malaysia. My children were born in Malaysia. I wouldn't call them second generation immigrants. They're just Malaysian. They were born in Malaysia. They have heritage that is partly Scottish, but they're just Malaysian. I wouldn't call them second generation immigrant. Is that more like a term that you think is used more in Western countries? What do you think about that? Andra generationens invandrare. Vadå? Hur mycket har den vandrat? 20 centimeter? 10? Ja, nu 10 på dig. Ja, det. Men allvarligt, invandrare. Det låter ju som ett jävla yrke. Har ni märkt det? Det låter ju som ett yrke. Målare, fiskare, invandrare. Jaha, vad gör du hela dagen? Jag är invandrare. Ja, hur gör du då? Jag är inne och vandrar. Ja. För ut får jag inte komma, så du... Men det är ju skillnad på invandrare och invandrare. Amerikaner, de är ju inte invandrare riktigt. Vi älskar amerikaner. Again, I don't really agree with that as well. I feel like immigrants are like clearly defined word. Anybody that goes to a country from another country is an immigrant. It doesn't matter like their status, their race, gender, whatever, religion. Again, I'm British, you can say. I'm an immigrant. That's just simple. Like, I feel like sometimes people try to say like, oh, like Westerners call themselves expats and this and that, but at the end of the day, you could be an expat, you could be an immigrant. It's the same thing, but everybody who moves technically is an immigrant to another country. Vi älskar amerikaner så mycket, så vi blev ju till och med helt bara betagna när våran prinsessa Madeleine gifte sig med en amerikan. Alla bara, gud! Åh! En rik amerikan! Åh, gud! En överklass amerikan! Åh! Fint ska det vara. Och alla fick för sig, nu äntligen blir det sånt där Hollywood-bröllop. Till skillnad från hennes stora systers, ni vet, som var en sån här Shrek-bröllop. Bägge bara... Och nu skulle det bli sån här vackert Hollywood-bröllop, det. Och jag tänkte så här, men alltså okej, Madeleine gifte sig med en amerikan. Men varför var hon tvungen att gifta sig med den äckligaste av dem? Who did she marry? Har ni sett hans uppsyn? Chris O'Neills. Don't know that name. Han Tell me hatar more about ju him. Han kollar ju så här, har ni märkt? Varenda bild bara, Han ser ut som han har fått lite kiss i munnen men vägrar erkänna bara. Nej, men när hon sa ja i kyrkan, såg ni hur glad han var? Yeah! Och så bara, I fuck your princess.
Och nu har han knullat henne. För nu har de fått barn. Ah. Och jag bara tänker, du vet, har ni märkt? Han ser precis ut som vi killar gör när vi kommer. Mellan första och andra satsen. Ni vet, man bara... Så ser han ut där. Vi bara... Precis emellan första och andra satsen. Men för han måste ju vara tvärtom, du vet. Han är ju så här, han måste ju bli normal när han kommer mellan första och andra satsen, du vet. I don't know him, so I'm not too sure if that's a fair Så jobbar jag. fair impression. Tell me more about that. Tänk om Madeleine hade gift sig med en arab. Så jobbar vi. Tell me what you think about that. Interesting. Yeah, I don't agree with some of the things he said. But yeah, tell me what you think about that. Again, a comedian I've not heard of any of his comedy before. This is talking about Obama, so looking at over a decade ago at least, of course. But what do you think about it? Is he still making comedy today? Recommend more Swedish comedians. Any other Swedish comedy shows, keep recommending them as well. Tell me in the comments what you want to see. Thanks.